känner ni så här lycka. Det är ljus när man vaknar. Fåglarna kvittrar. Men det är jättevarmt i rummet. Alltså liksom det är jättevarmt. Alltså jag sover alltid med balkong. Nej, med fönstret öppet. Förutom det verkligen är svinkallt. Jag kan frysa, men 90% om året så har jag det öppet. Men man känner verkligen nu att det hjälper ingenting. Det är så varmt. Så, men då är den stora frågan. Vad ska man ha på sig? Jag tror det kommer bli ett par svarta jeans. Typ alla dessa. Och sen så tänkte jag antagligen att det är en t-shirt. Men det är väldigt varmt och vårigt ut. Men ska vi testa då? Ta ett par svarta jeans och en vårig skjorta. För att verkligen känna den här fina, underbara vårkänslan. Men vad tycker ni? Eller ni kan inte säga någonting, men... Så, outfiten är en skjorta från H&M. Jeans från Levi's. Ett bälte eller skärp om man säger från H&M och sen så har vi boxer från Björnborg. Och jag har inga strumpor på mig, jag vet inte om det syns men... Men jag vet inte om ni har hört det någon gång, men jag har inga strumpor. Jag känner sig instängd, det är hemskt, det är trångt, man vill inte. Men det här är dagens outfit, jag ska även tälta på mig mina nya sneakers. Så på väg till skolan då, och jag som sagt, jag tog de nya sneakersna som är från Adidas. Jag förstår att jag köpte dem någon gång i vintras när det var något reapris. Och nu så kommer man här och bara, oj. Jag kommer på att jag har inga sådana ankelstrumpor kvar, men jag har inte så jättemånga ankelstrumpor kvar. Så att man kommer här och bara, det ser jättekonstigt och jättefullt ut. Jag kommer här med långa svarta strumpor. Eftersom att jag hade långa svarta strumpor nu under vinter, för att annars skadade mina vinterskor typ lite väl mycket. Men vad ska man göra om 100 år? Vi är i alla fall på väg till skolan nu, där vi ska äta posttallrik. Det blir jättegott och jättemysigt och jättetrevligt. Det är också i skolan så här posttallrik, lite så här mesig, men jag känner så här bättre än inget alls. Gud, jag får panik med mina klasskamrater. Vi syns alltid 10 över för att gå gemensamt till matsalen, lite mysig pys. Nu så här är vi 2 över, så ska jag bara, ah, men vi är redan där. Man bara, men vadå redan där? Vi syns alltid 10 över om vi äter tillsammans för att gå tillsammans och gemensamt till matsalen. Då kan inte redan ha gått, inte var där redan 2 över. Jag känner så här, när väl halvars öppnar, då firar vi med en stor och fet glass. Ja, och då är man jätte. Det är så här, meningen med livet 385 typ. Ja, jag trodde du menade 385 kronor. Jag bara, helvete. Bara, det har vi inte råd med. Jag bara, helvete, vilket glass kan vi ha? Och ska du köpa en hela klassen? Nej, men jag tycker mer, vi brukar alltid, alltså, du är till först och så har vi alltid delat mer. Ja, jag vet, men det är först och folk är som 385. Jag vet vad du menar. Vi har för många, så jag vet inte stoppa. Jag vet, första var min nya rakborste. De har slutat för dagen och är på väg till spårvagnen. Så träffat upp Emma och Anneli kanske. Och sen så spårvagnen, vilket är mysigt. Och känner ni så här, våren är på väg. Det är mysigt. Fåglarna slutar kvittra, men det är inte så jättevärmt, men det är ändå mysigt och skönt. Och sen, så vi ska hem nu. Vi ska köpa en sak på Shell & Company. Och sen ska vi hem och äta. Det känns som att det bara inte är det bästaste. Men det är ändå... Helt okej posttallrik, det bästa var i alla fall, det var jättelyckligt att köra. Och de bara, alltså ni som är vegetarianer och inte äter kött och fläsk, ni får gå före. Man bara, okej, jag går före, jag kommer. Hej, jag skulle vilja ha en sån här, vad heter det nu igen? En fjärrutlösare som passar till en Canon 750. Okay. Det jag skulle ha på Shell & Company fanns inte riktigt. Det är lite synd för att jag har något presentkort som gäller hela Hagby centrum som jag fick när jag fyllde år. Men vad ska man göra? För det fanns en som de sa borde funka, men den var med tråd. Jag bara, jag vill inte ha tråd. Det är hemskt och fruktansvärt. Och så fanns det en till. Men den var slutsåld i just den i Hagby centrum, fast i stan. Men det var fett oklart ifall den fungerar med oss. Ifall den inte funkar får du alltid lämna tillbaka den. Jag bara tack. Och så finns det en tredje, fast i en annan butik. Och den står att den är kompatibelt med Canon EOS 750D. Så att jag sa inte det då, men jag väljer i alla fall att ta den.
som faktiskt står till det kompatibel. Det kostar 50 kronor mer, men då vet jag att den funkar. Jag ska säga, nu ska vi sitta med opponering. Vet inte om det, vilken årskurs ni går i, men universitet och gymnasiearbete, då sitter jag och läser någons arbete. Någon läser mitt, jag ska säga vad jag gjorde bra, vad jag kunde ha gjort bättre. Och säga likadant till någon annans, vad har du gjort bra, vad kunde ha gjort bättre, vad var okej, vad var dåligt, bla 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 bla. Så där ska jag sitta och läsa just nu, så vilket blir någon nice. Eller bajs. Det beror på. Jag är ju förvirrad själv, men det måste ni alla nog veta om redan det här laget. Och när man skriver något som har betett du egna personliga ursäktet, bye. Skriva jag, du, man, han. Alltså nej, bye bye, bitch på dig. Så att jag vet inte om man får göra uppponering heller. Så att jag har bytt bort alla jag och man till Fredrik. För att jag ska prata om mig själv och vad jag tycker. Nu alltså de opponerar och skriver såhär: Fred valde att ha temat, Fred har arbetat intensivt, Fredrik har skrivit. Alltså det låter ju jättekonstigt, typ såhär bara, Fredrik är väldigt ego, pratar om sig själv i tredje person, men Fredrik! Så jag läste mitt och såhär oppositionsseminarium för mina föräldrar, och det får max ta 15 minuter, men det lyckades ta typ 6 minuter. Man bara okej, Fredrik, du har plenty of time, ta den tiden. Jag bara stressade igenom och bara välkommen till gå till jobbet, gå. Men det är bra, för man ska ha lite tid att diskutera sen efteråt. Så jag ville bara ha lite sol, för det hade varit lite kallt här i skuggan för handen. Men dymelon sån här, för allt är påsk nu. Och då är det till för att det är Jesus Kristus lidande och blir död och uppståndelse och alla möjliga konstiga grejer. Och då så måste man dymla kyrkklockorna så att man täcker dem med stora potatisäckar i säckar. Så att det inte hörs när klockorna sen ska slå. För klockorna måste fortfarande slå, men det ska inte höras och störa den här tysta depressioner, tystna så sörjandet man är i. Okej. I alla fall, vi ska upp och dumna kyrkorna. Och det är så trångt här. Det är så litet. Och jag litar inte på de här trapporna. Jag har aldrig gjort och kommer aldrig göra det. Ja, vi har dumlat. Det var dåligt dumlat. Eller vi kom upp och då var det redan dumlat. Så att vi fick inte dumla. Men det var dåligt dumlat, så vi tvingade göra om det igen. Och jag vet inte riktigt vad de håller på med. Men det... Jag låter som en bil. Det som händer sker i kyrkan händer sker. Och alldeles strax ska vi ha påskäggsjakt. Och jag taggar redan nu. Och så som alltid säger, äldsta unga Lena måste alltid få smaka och provsmaka ifall det är giftigt. Följ mig på Instagram. Vad tycks diesel? Det är alltså. Nu ska vi hitta påskägg, men öppna det då! Oh, Maja, det är mitt ägg! Det är mitt ägg! Maja! Sandra, du sönder min knapp nu, så okej. Okay. Okej, okay, men Maja. Nej, vad äcklig! Men jag vill inte ha den, nu har den förstört min jakt. It's found! Det är sitt påskägg, så att I took it. It's mine now. Den som hittar den får den. The sad story of my life. Lin bara, ja men kommer ni hem, behöver ni skjuts? Och jag bara, ja men vi kan ta lite skjuts. Och sen så kommer Maja bara, nej vi klarar oss. Och Lin bara, är det säkert? Bara, ja såklart vi klarar oss. Jag tänker så här, klockan är 20:10. Jag ska ta mina sådana vitaminer som jag tar varje dag. För att man har inte den bästa kosten, men inte allt man borde. Sen så säger jag så här, bye, hoppas att ni hör bra, hoppas att ni vill följa med, glöm inte att kommentera ner, prenumerera eller bara göra något ni vill, eller bara försvinna, gör vad ni vill.